finns kolgrill och hemlagad lasagne. Och det tisslas och tasslas lite grann. Hörde du att hon som står i kassan i affären har blivit på smällen, ingen vet vem pappan är. När man sitter och spisar i sig mat, människor spritter och snackar i en fart. Likt en sopa är livet det är så. När man råkas det bara skvallras på. Hörde du att Olsson slog sin fru och sina barn? Nu har de fört bort han och jag undrar liksom var. De lovar och de svär. Och att allting sanning är. Oj, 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 jag kan inte tro på allt det där. Ja, de lovar och de svär. Och att allting sanning är. Oj, jag kan inte tro på allt det där. Nej, jag kan inte tro på allt det där. Efter maten så vill man också ha en kopp kaffe, det verkar räcka bra. Och då snackas det vitt och brett igen. Plötsligt spritter det om historien. Hörde du att tobakshandlaren har haft inbrott? Han blev av med svartspriten men anmälde ej nåt. De lovar och de svär. Och att allting sanning.